Mira, nu har du jobbat som mäklare lite mer än ett år och det går ju väldigt bra för dig. Vad är din hemlighet? Oj, min hemlighet? Nej, men jag ska säga att jag har väldigt bra kontakt och samarbete med mina kunder. Så att det är nog en bidragande faktor till att det har gått bra. Men sen är det såklart väldigt mycket hårt jobb bakom också. Det bästa med jobbet är absolut variationen som jag får i vardagen och alla fantastiska människor jag får träffa. Hur gör du för att samla energi och hitta inspiration? Energi får jag från vänner och familj och att hänga i stallet med hästarna. Och sen inspiration får jag här på kontoret med mina magiska kollegor. Finns det något som folk inte vet om dig? Jag har faktiskt tävlat i SM i en av världens farligaste sporter. Vilken är det? Fälttävlan. Vad är det konstigaste som har hänt dig på en visning? Jag är alltid väldigt förberedd på mina visningar, så än så länge har det faktiskt inte hänt så mycket konstiga saker. Men jag är beredd på det mesta. Du har ju barn. Är det en fördel som mäklare? För mig har det nog varit en fördel. Jag blev mer strukturerad och mer effektiv sedan jag fick barn. Och sen har jag nog lättare att förstå människors olika livssituationer och behov. Och till sist, varför ska man välja just dig som mäklare? Väljer man mig så kan man förvänta sig stort engagemang och mycket energi. Yes. Nej, det är min. Nej, det är min. Men det kanske är ett bud, får jag ta det? Att jobba med mäklare.